särskilt dig. Träskstroll är inte alls så enkelspåriga som folk tror. Exempel? Exempel? Okej, träskstroll är som löka. Stinker de? Ja. Nej, får du gråta? Nej! Åh, man lämnar dem till solen när de brinner av alldeles mäkelynna. Nej! Lager! Lökar har lager. Träskstroll har lager. Lökar har lager. Fattar du? Ytan är inte all. Vi snackar lager. Okej. Okay. Men det är många som inte gillar lök. Tårta! Alla älskar tårta till tårtor har lager. Jag bryr mig inte om vad andra gillar. Träskstroll är inga bakverk. Vet du vad mer som alla gillar? Lasagne. Har du något för påna som du vill bjuda på lasagne som säger aldrig i livet jag avskyr lasagne. Lasagne är supergott. Det tröga, irriterande dvärgpackdjur!